Man kan inte prata om något inom ämnet datasäkerhet före man kommer in på konceptet med SQL Injections. Så jag tänkte vi skulle ta och kika på vad är SQL Injections och lite grann vad vi kan göra åt det också. SQL Injection konceptet är tämligen enkelt. SQL Injections är helt enkelt indata från en användare som skickas till databasen utan att ha tvättats. Om jag som användare skickar in någon information i någon inputruta eller i ett textarea eller på något sätt ger information till en databas måste den här informationen tvättas för den når databasen. Det som Tvätta innebär är att eventuellt farliga saker tas bort och ersätts med harmlösa saker som inte kan göra någon skada. Jag tycker att vi tar och tittar på lite mer exempel på det där. Här har vi ett eh, exempel där jag eh, ska logga in på min internetbank. Jag fyller i username och password och trycker på login-rutan. Vad SQL-satsen säger är Select ID from Logins where Username är lika med någonting and Password är lika med någonting. Låt oss nu säga att jag matar in lösenordet X enkel OR 1 är lika med 1. Okej, vad är det nu som skickas till databasen? Jo, vi tittar. Select ID from Logins where Username är lika med B.Cameron and Password är lika med X OR TRUE, Ett är lika med ett betyder TRUE. Så om jag skriver in användarnamnet B Cameron så kommer jag inte att behöva skriva in något lösenord överhuvudtaget eftersom den sista raden i den här sql frågan lyder Password är lika med Någonting eller TRUE. Någonting eller TRUE kommer alltid att bli just TRUE. Så om jag skriver in ett användarnamn så kan jag skriva in vilket lösenord jag önskar för det kommer alltid att bli sant. På det där sättet fungerar SQL Injections och eh, SQL Injections är och har varit under åratal den absolut vanligaste ingången för en attackerare att komma åt saker som man inte vill att användaren ska komma åt. Om vi det här så kan jag då skriva in username till vem som helst i banken och eh, oavsett vilket lösenord jag skriver in så kommer jag helt enkelt in. Vad ska vi då göra för att komma bort ifrån det här med SQL Injections? Att bara skriva SQL Injections rakt upp och ner är farligt helt enkelt. Det finns ett sätt som man använder speciellt inom POP för att komma runt det här med SQL Injections och det heter Prepare Statements. Prepare Statements fungerar på det sättet att när du ställer frågan så skriver du snarare ett frågetecken där indatan kommer att ske, där indatan ifrån användaren kommer att ske. Därefter så kommer du att göra en tvätt av den här indatan och eventuellt konstiga saker kommer att tvättas bort. finns vissa tecken som är farligare än andra. Bokstaven P till exempel är inte speciellt farlig, medan en dubbelfnutt kan vara väldigt farlig. Det som Prepare Statements gör är att den helt enkelt så att säga förkompilerar frågorna och gör att det går lite säkrare. Eller rättare sagt mycket säkrare. Vad det gäller PHP-värden så använder man i ganska hög utsträckning Prepare Statements för att göra inloggningar och annat farligt till en liten säkrare version i en del andra språk som exempelvis eh, asb.net så är det här inbyggt från början så i aspnet världen behöver man oftast inte tänka på prepare statements därför att det har per per definition så har vi många av de här säkerhetsmekanismerna på plats i sådana språk. Men en ytterst stor del av alla Wordpress installationer kör på POP så det låter ju smartare att rikta fokuset ditåt. Vad är det då för saker och ting som är sårbara? Ja, det finns massvis med olika platser där man kan hitta information om saker som har blivit attackerade om olika platser där otrevligheter har hänt och har blivit rapporterade. Ett mycket vanligt ställe att hitta sån här information på är exploitdb.com På exploitdb.com kan du se olika sårbarheter som gäller olika webbtjänster eller andra programvaror också. Man kan på exploitdb.com exempelvis söka ut sårbarheter i Wordpress för att få reda på vad finns det för sårbarheter och se är det möjligtvis så att jag använder någon av de här versionerna eller de här pluginsen eller vad det nu kan röra sig om. Vi kan exempelvis se i listan här den femte uppifrån att i version 5.2.3 av Wordpress så är det alltså inte ett plugin som är boven i dramat utan det är Wordpress i stort som är boven i dramat. Wordpress version 5.2.3 är sårbar för någonting som heter Cross Site Host Modification. Om vi istället kör version 5.2.4 utav Wordpress så är det där ett hål som har blivit lagat. Ytterligare ett ställe vi kan hitta sårbarheter på är leatday.com som innehåller en giganormisk lista över färdiga exploits som vi kan använda oss av. Att sitta och hitta på de här exploiten för hand kan ju vara naturligtvis en ganska tradig uppgift och det kan ta väldigt lång tid att göra det också. Som tur är så är många hackare trevliga av naturen och eh, lägger ut sin kod för andra att använda helt enkelt. Ett eh, exempel på sådant är Metasploit. Metasploit är ett eh, stort ramverk innehållande färdiga skript att attackera väldigt, väldigt, väldigt många olika typer av tjänster och versioner av tjänster. Om du vill förbättra säkerheten på just din wordpress-sida så låter det som ett bra första steg att attackera dig själv. Det finns naturligtvis fortsättningssteg som man kan göra. Man kan exempelvis be säkerhetsspecialister att attackera sin sida. Men om man inte vill det så kan man definitivt göra sitt bästa för att attackera sajten själv före någon annan gör det som kanske har lite andra avsikter än vad du har. Det finns en Linux-distribution som heter Kali Linux som man mycket väl kan ladda hem. Kali Linux innehåller bland annat Metasploit och hundra andra säkerhetsrelaterade verktyg som gör att du kan attackera din sajt på ett automatiserat sätt och det ger dig samma verktyg som den absoluta majoriteten av hackare använder sig av. Så stor rekommendation på att ladda ner och köra Kali Linux och Kali Linux kommer säkerligen att eh, hitta lite sårbarheter på din sajt. Så det där var lite säkerhetsrelaterat till. Tack!